Pyydämme anteeksi äskeistä kuulutusta. Velipuolikuu-ohjelma ei ennakkotiedosta poiketen valmistunut ajoissa, joten se jää pois. Sen tilalla näemme Ruotsin television tuottaman ohjelman Palle Ramstedt Show. Igen med min egna pannkakashow. Balle, balle, sol och sång och grön. Balle, balle, balle hos mig i min lön. Hej då! Tack vad jättekul, jättekul. Och mina damer och herrar, nu ska vi bajsa igen. Inte bajsa! Gissa! Och största möjliga tystnad. Ökande spänning. Vilken feeling. Här kommer veckans special guest star, den vanliga människan. Välkommen att blöda! Ja! Eiskevege! Du kommer från? Danmark. Danmark! Copenhagen! Copenhagen! Jo! Och nu? Och... Ja, nu räcker det. Nu räcker det, ja. Sluta. Kunde du sluta? Nu ska vi börja. Vi ska börja tävlingen. Ni kommer väl alla ihåg regler på tävlingen. Gör du ett fel så ska jag sticka dig med pinnen i rumpan. Och här har du en boll. Yeah.